Ja, kära vänner. Hur blir det här egentligen? Det verkar kunna bli rätt bra faktiskt. Det är rätt så händelserikt. Inte så händelselöst eller händelsefattigt. Rikt på händelser. Även om alla inte ser. Mm. Det konvergerar. Mm. Optiken alltså. Man börjar kunna få in art när vad som helst i vad man än väljer att betrakta. Det verkar sitta ihop helt enkelt. Allt är ett. så Saibaba va? Eller det gällde även för Gud kanske. Alltet. Ja, Gud är allt. Mm. Synnerligen absolut företeelse det där. Uh. Delarna däremot, de är relativa. Uh. Minsta delarna är odelbara. För mänskligt vidkommande så är det människan. Mm. Och man kan fan inte känna någon annan bättre än sig själv. Det är helt omöjligt faktiskt. Det där är någonting som vetenskapen inte riktigt vill kännas vid, alltså. Nej, känslorna är en individuell upplevelse. De är inte lika från en individ till annan. Nej, det är märkligt. Eller det kanske inte är märkligt. Nej, kanske inte är det. Nej. Ja. Människan, ja. Det verkar som att medierna i Sverige nu har. Märkligt nog tagit sig in på en arena där de mig vet, inte har vistats så där över hövan mycket. Och. Ja, känslorna, de individuella känslorna. Det börjar ju väl i botten då antar jag med de primitiva känslorna måste det vara i botten då ja. Mm, och så kommer vi ihåg det där med... Uh, vad hette han? Robert Louis Stevenson kanske? Uh, kanske det kanske? Dr Jacqueline Mr Hyde. Men där var det en drog som har varit så beroende för att kunna leva i excesserna av sina egna primitiva känslor. Det där tog sig lite tokiga uttryck då i sociala sammanhang under den viktorianska Victoria, eran. Ja. Det var konstigt. Då hade liksom industrialiseringen gjort att ja, kommunikationen eller informationsrörlighets Klimatet hade förändrats dramatiskt och övergått till att vara bra mycket mer på horisontalplanet än tidigare. Mm. Det var inte som på Gutenbergs dagar längre. Nej, det var det inte. Och telefonerna hade dykt upp också. Mm. Med allt vad det nu innebär. Konstigt. Ja. Och det blir ju någonstans det där, alltså den här kommunikationen på Horisontalplanet, vad är det för någonting? Det är ju relativa saker. Alltså Det är en individ relativt en annan Det syvende och sist. Ja. Det där är konstigt, för det är ju så att man kan ju inte känna någon annan bättre än sig själv. Det är med omöjligt alltså. Ja. Mm. Eller bara genom sig själv kan man känna andra. Känner man sig själv tillräckligt bra av sina Kanske framför allt då sina brister. Hur mycket faller man till föga för de här primitiva känslornas dominans? Alltså, det kan ju vara en bra grej. Så lite grann så att bli mer intellektuellt emotionellt orienterad. Det är ju någonstans att på ett bättre sätt kunna hantera sina prim primitiva känslor. Lite anti-hide anti liksom på något vis där. Mm. Men att inte ge sig hän till de primitiva känslorna i någon som helst omfattning. Mm. Det kanske är svårt också. Då kanske det blir ett liv utan känslor. Det kan ju bli lite meningslöst. Det har jag nog nämnt vid något tillfälle tror jag. Mm. Det blir grått och det blir tomt. På något vis. Ja. Det här tar sig konstiga uttryck hela tiden. Mm. Primitiva känslor, ja. Men de behövs ju för överlevnaden. Ja. Självets roll eller egots roll för självet. Mm. Självets ögonblicksbild. Ö eller ögonblicksbilden av självet över tid. Alltså. Det där är lite svårt för många att greppa tror jag. Fast det egentligen är väldigt lätt. Det är som såna här gamla diabilder som står på en lång rad. Mm. Och den här långa raden kan svälja. Ja, man skulle kunna säga att den liknar DNA-sträng rent utav alltså. Ja, faktiskt. Mm. Och Det kan ju bero på att den här genotypen plus fenotypen blir den nya genotypen. Och miljöpåverkan spelar en roll i det här alltså. Mm. Och nu måste vi ta ett steg i det här. Mm. Och, och, ja, vad ska man säga? Den moderna akademin eller litteraturen eller ska vi säga ja, vetenskapen kan man ju inte säga direkt om. Man kan inte ha ett gäng färgblinda som bestämmer och, och, och beskriver en massa saker. Det blir helt tokigt alltså. Det, det där blir jättedumt alltså. Man, ska, man diskuterar upplevelser och och vidare. Men det, det får man väl ändå se då om det, om det här med genotyp och fenotyp bildar den nya genotypen. Om det, då måste man väl ändå ta någon hänsyn. Man kan ju ha gått fel också. Rätt så ordentligt. Om vi säger att det här valutafinansiella systemet som har funnits eh, i, i och för sig flera tusen år, men om vi säger det här i modern tappning med centralbanker så ja, behöver vi inte gå ända bak till 1668. Vi kan nöja oss med att gå till det större centralbank eller bildandet av Vis kanske eller Ferraldi. Vi kan väl ta Federal Reserve. För det hade man ju satt så att säga som nyckel i allt det här. Då kan man ju konstatera att då är ju hela den här. Ja, grunden, de känslo i värderingarna, de är förvridna. De är skeva helt plötsligt. Det har inte något att göra med någon jävla lyckoindex det där det är lycka på lång sikt, för det leder det ju inte till. Man får, man får som sagt vara tämligen imbecill när man tror att det är roligt att leva, eller leva ensam på planeten med alla tillgångarna. Så hur många ska det vara då? Och vilka ska det vara? Vem bestämmer det och varför? Det blir inte så överraskande då i alla fall. Hur är det där med att köpa julklapparna till, till sig själv och tro att man ska bli glad på julafton? Det är väl det alltså. Känns det berikande tror jag. Många tycks tro att det gör det, men det är nog inte riktigt så det är. faktiskt. Nej. Det där är ju märkligt. Ja, men när man har... Ja. Ja. Jag vet inte hur, hur, hur man ska se på det där riktigt i, i den meningen. För Det har ju blivit så in i helvete tokigt nu. Det här Och det här med relationerna då, De är inte isolerade öar. De är inte fria från någon yttre påverkan heller. Vi har ju vårt bagage, vi har vår fenotypiska bakgrund som har satt prägel på vår genetik eller den generationen före har gjort det i alla fall. Och Relationer formas och utvecklas i sammanhang och bestående mellanmänskliga samspel präglade av då normer, värderingar och strukturer. Och en gång i tiden så var ju normer, och värderingar och strukturer ännu mindre utvecklade ur ett så att säga, intellektuellt, emotionellt perspektiv. Då var det ju väldigt banalt alltså. Och då var man ju tvungen att hålla sig med bordskick och fick inte ha allt för stora och vassa vapen med sig vid matbordet, annars sket det sig direkt. Va? Då var det ju liksom mera påtagliga effekter. Mm. Jättekonstigt alltså. Hur vi relaterar till varandra påverkas därmed av omvärlden, men också av våra individuella egenskaper, historier och erfarenheter. Ja, så kan man väl säga. Så kan man väl säga. Men det är ju lite grann en fråga också, vilken ledstjärna har man i det här? Och Då finns det två, inte fler, det finns bara två vägar att välja. Det är helt binärt alltså. Det är för allas bästa och det är för den enskilda individens bästa. Nu blir det samma sak, om man har kommit tillräckligt långt i sin egen utveckling. Mm. Men har man inte gjort det, då är man mera kvar på stadiet bland de andra femåringarna, i den meningen. Ha, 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 ha. Mm, och då menar jag inte att skratta. Nej, det gör jag ju inte. Och som sagt, hur de här formas och utvecklas är en konsekvens av många samverkande faktorer. Ja en central faktor handlar givetvis om relationers inre liv. Det vill säga dynamiken och resultatet av individernas samspel eller interaktion. Då. Mm, så kan man säga. Mm, men vad är det man söker? Söker man en spegel eller ett substitut snarare då? För man är ju den man är. Det ändrar sig inte för den saken. Söker man ett substitut eller söker man ett komplement? Uh. Söker man bekräftelse eller utveckling? Ett stalltips i de här sammanhangen, det brukar ju vara det att eh, träna det man är sämst på. Det brukar vara lättast att utveckla, men eh, glädjen över utvecklingen, helst den egna då, eller Kanske för den andra parten också, känna sig bidragande till att berika en annan människa. Skulle det kunna vara något? Ja, det kanske är det rent utav. Alltså. Relationer påverkas också av sammanhanget och specifika situationers förutsättningar såväl som vad vi själva tar med oss in i våra relationer. Där av, så, ja, det kan ju vara några faktorer som är värda att titta på, som man använder sig inom inom alltså Sammanhang, personlighet, anknytningsmönster och förväntningar eh, som påverkar relationens inre, relationers inre liv. Men det är ju egentligen bara konsekvenser av hur ser man på sig själv? Hur ser man på sig själv i en relation? Hur identifierar man sig själv i relationen? Hur identifierar man sig själv sexuellt i relationen? Hur kommunicerar man sig själv sexuellt i relationen? I tidningarna idag så verkar det som att man närmast... Ja, jag vet inte. Det är bara kommer, kommer laviner i den här artikeln av Heberlein som vi delade initialt i början på veckan. Den fick helt otill i helgen, kanske det var, den kom. Och, och, och sen har ju veckan varit då som den har varit. Mm. Det verkar ju som att det var meningen, det syftet. Det blev liksom... Och nu är det tittarna, som, eller läsarna, som får uttrycka sig om, i det här. Och, och det kanske behövs då, så att säga, lite så... Vi tar väl... Vi tar upp, ska ta upp det sen, alltså. men det är speciellt, alltså. Som de, de sociala varelser vi är i alla fall, så kan vi inte isolera oss från det sociokulturella sammanhang som vi är en del av. Mm, man kan ju säga så. Låt oss ta skilsmässor som ett belysande exempel. På 60-talet och tidigare konstaterar forskare och ja, andra proffsdykare då att vidmakthållandet i kyrkan, snarare, rest, vidmakthållandet av äktenskap inte nödvändigtvis var en konsekvens av att berörda parter upplevde att eh, relationen var bra. alltså Nej, då var det fortfarande mer ekonomi inblandad i det där också. Mm. Och en hel del administration. Och inte minst det Vad ska alla andra säga? Men att säga en sån sak som att vad ska alla andra säga, inte det är någon form av kvitt på att man kanske lägger lite för stor vikt vid det här att yttre bekräftelse är jävligt viktigt. Man kan ju vända på det och dra det till sin spets då och säga så Men kan Man kan vara fullkomligt övertygad om att, no att på någonstans på jorden finns en människa som in, så man tillgodose allas intresse då i det här. Det kommer ju inte att gå. Det förstår vem som helst. Så det kan man väl slå ur hågen bara på en gång. Mm. Det är ju de egna värderingarna i det här som kanske är frågan mer, alltså. Och ja, många äktenskap upprätthölls snarare på grund av sociala barriärer som försvårar alliansers upplösning. idag ser det annorlunda ut, i alla fall till viss del. Eh, inte helt, men eh, de har inte råd att skilja sig, folk numera. Mm. Skilsmässor är både enklare och vanligare som en konsekvens av förändrade normer och strukturer. Kvinnor är inte ekonomiskt oberoende män i samma utsträckning utan klarar sig mångt och mycket själva. Det är inte lika stigmatiserande att gå skilda vägar som det en gång var. Dessutom är en skilsmässa i Sverige bara ett knapptryck bort via en digitala ansökan. Som en konsekvens av de här förändringarna har personlig och känslomässig tillfredsställelse blivit ett centralt motiv till att initiera och bibehålla relationer, inte minst kärleksrelationer. Och, men det där är ju lite grann... Så vad är kärleken då? Ja, någonstans måste den ju rent fortplantningsmässigt grunda sig i primitiva känslor, de måste i alla fall vara inblandade. Så alltså. Mm, det finns en biologisk grund i det där. Då. Sen gäller det ju att kanske kunna hantera det här på ett sätt så att det går att utveckla ett socialt sammanhang som blir hållbart för samhällets långsiktiga utveckling. Det skulle kunna gå att dra så också om man ville lite utan kanske att anstränga sig så sin i helvete. För om man tittar på hur det har varit och vad man har gjort. Eller kanske snarare vad man gör i omvärlden eller har gjort i omvärlden under 1900-talet. Hur har utvecklingen sett ut och vad har skett? Mm. Men vi är lyckligast enligt lycklighetsindexet. Och, eller förresten, jag tror det är Finland som är allra lyckligast, men de, deras saker är ju vår, så det är vår sak. Ja. Mm. Norge är väldigt lyckliga också. Det är också vår sak. Alla har DCA-avtal, tror ni det spelar någon roll i det här? Kanske hänger det ihop det också. Man vet aldrig vet man aldrig. Nej förresten, då skulle ju Jimmy ha sagt någonting om det här. Jag tror han är jättebra på de här resonemangen. Helt seriöst alltså. Eh, eller så kanske statsministern är bra på det här. Hjälps de åt så är de i alla fall jättebra. Mm. Ja, med en ökad handlingsfrihet kommer också kos en kostnad. Idag utvärderar vi mer eller mindre konstant våra relationer. Om vi är tillräckligt nöjda om vi ska stanna kvar eller inte. Med tanke på att tröskeln för skilsmässa är låg så väljer flera att dela på sig. Då ökar också mängden av alternativa partners. Ja... Men tänk om alla i hela befolkningen i princip har sprungit fel? De har kanske inte ägnat sig åt en tillräcklig självbildsrevision. De känner inte sina egna brister och fördelar. Eller så att säga nackdelarna med sina fördelar, ska vi väl kanske säga. Mm. Ikoner är ganska viktiga symboler. Ja. Faktiskt, det är bra för att minnas. Då ska man ha sådana. Mm. Det är viktigt. Kanske det bästa man visste. Man ska ha sådana. Man ska ha sådana uppspikade på stora upp, på så är det långa rader. Vill jag säga. Äh. Ja, så kan man säga. Madame Armfelt, Sommarnattens leende av Bergman. Ja, det är konstigt. Så. Och ja, därigenom tilltar även ens egen eller individens egen osäkerhet såväl som osäkerheten över huruvida hur hur. partnern ämnar partner stanna kvar eller inte. Ja, och hur kan man vara säker på det? Eller kan man vara säker? Ska man kunna vara säker på det? Ska man ta den andra för given kanske? Är det det man ska kunna göra? Man ska inte behöva bjuda till själv. Ah. Mm. Man tar en relation där man är bekväm. Ja. Ah. Mm. Det är ju det där alltså. Det är ju det där. Rollerna är exakt lika jag, För man och för kvinna? Om vi nu håller oss till de primitiva känslornas grund i det här. Och, och, och sen att en del framhärdar då är att det finns några eh, biokemiska störningar som... gör <laughs> Ja, jag vet inte. Det konstiga verkar som det kommer förklaringar på allting. Alltså som, men de håller aldrig riktigt när man vänder och vrider lite på det. Inte det konstigt. Det är märkligt, märkligt, märkligt. Ja, vi är dock inte solitära i våra beslut. Våra sociala nätverk påverkar våra bedömningar och de val vi gör. Ja, Gud vet vad alla andra ska tycka. Eh, kanske mer än vi tror. Ja, det kan man nog säga. Ja. För annars kanske man blir ensam. Mm. Men om man inte ens trivs med sig själv, då kommer man inte trivas med så många andra. Det kan inte heller vara här, särskilt svårt att göra klart för sig själv, så att man faktiskt tror på det. Ja, inte bara säger det som läpparnas bekännelse. Mm. Det är ju konstigt, alltså. Mm. Huruvida en partner eller vän accepteras av andra personer i individens nätverk kan således både främja och hindra relationens utveckling. Vi alla ett behov av god, ett godkännande eller av godkännande från omgivningen, från våra barn, föräldrar eller vänner. Ja, gud vad bra att de har utvecklats i samma takt. Det vet vi ju alla att familjen är ju den som är man är på bakkant alltså i familjen när det gäller själslig utveckling och, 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 och sådana saker. Alltså. Eller kanske geopolitisk förståelse, för det ena följer ju liksom med det andra. Efterhand man inser att de ja, grundande eller grunderna värderingarna, ja det är ett gungfly helt enkelt de står på. Mm, då blir man ju lite mera förändringsbenägen i alla fall eftersom de inte sitter fast. Nej, nej. Konstigt alltså. Ja. De här godkännandena man strävar efter att få då. Eller ja, underkännandena kanske. Knyter an till, en grund, till det grundläggande behovet av samhörighet. Ja, men vad är den där samhörigheten egentligen då? Borde det inte vara så här att eh, i relationen har man liksom ett eh, Ja, komplementärt motiv. Ja, det, annars, eller det kanske, ja, annars funkar det funkar i Pride-rörelsen jättebra, om det inte finns sånt. Alltså. Men det måste ju finnas någonting som män kan berika kvinnor med och någonting som kvinnor kan berika män med. som inte det går att uppleva. Det är bara i svensk genusvetenskap man kan känna sig som en kvinna fast man är biologiskt sett en man. Alltså. Det är bara där, det är helt säkert. Mm. Man har nämligen aldrig varit kvinna som man. Nä. Och En kvinna har, som fötts som kvinna har heller aldrig varit en man. Så Det går liksom inte ens att veta vad det där andra är. Men, men samtidigt måste det ju då i, i så en individuell samverkande relation, eller individuellt samverkande relation, så måste det ju finnas saker som man upplever som berikande. Och det, vet ni vad? Det gör det. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Och det är kanske den vägen man ska söka sig framåt i relationer. Ja. Och sen behöver det ju för den skull inte bara liksom utmynna i att mister och Miss Hyde dyker upp på scenen och, och, eller på, i det sociala sammanhanget eller förvandlas i det sociala sammanhanget med bara ja, excesser gällande de primitiva känslorna, de primitiva känslornas excesser. För det tenderar alltså att förkorta livet om inte annat. Och, och med andra ord så verkar inte det särskilt gynnsamt för samhällets långsiktiga hållbara utveckling. Nej, det gör ju inte det. Och det är viktigt att ens partner och vänner blir nöjda, kan många tycka då. Och, och jag vet inte, räcker det verkligen? Har man kommunicerat precis alla intryck och känsloupplevelser som man har fått i sin omvärld i en sån utsträckning att man ska överhuvudtaget fästa eller ta notis om vad de tycker i det sammanhanget? Fast man går där själv med sina känslor i sin ensamhet. Var det inte någon som skrev det? Här? Jag, tror, jag tror att det var eh, Anne Heberlein som skrev någonting om det där. Va? Att Vi var liksom ensamma som individer i alla fall i vårt känsloelände. Ja, det är ju så det är. Men det gäller ju att bli så trygg i analysen att det här faktiskt bär. Eller har bäring på verkligheten. Att man vågar satsa på det. Det är det där steget ni vet, som jag brukar prata om. Det är det steget vi måste ta. Ja. Det är ju konstigt alltså. Om den ene partnern inte accepteras av den andres familj eller vänner kan det i sig leda till att relationen tar slut. Ja, men då var det väl inte mycket till relation? Vad var den där kärleken med då? Vad mamma och pappa tyckte? Men det verkar väl gulligt? Vad ska man... När, när mamma och pappa dör då, för de, i, vanliga, I vanliga fall så... Det är Det inte ovanligt i alla fall att mamma och pappa dör före barnet. Det är vanligt. Mm. Finns det ingen referensram då för känslolivet i kärleks eller kärlekslivet? Då? Vad gör man då? Jag vet en gång för ja, 20 år sedan kanske. Så... Ja, hade jag en relation eller var gift och, och så. och- De här diskussionerna var ibland liksom bara, Ja, ett visst framgångsmått i samhället. Hej och hå var det ju på den tiden. Men, men den här riktiga liksom stug, heter det, tomtebolyckan kanske heter det heter. Mm. Det ville liksom inte infinna sig. Och, och jag föreslog då och, och jag resonerade i termer av det här eh, redan då faktiskt. Jag, jag, säga, jag, jag specialiserade mig alltid på några, en sak åt gången mycket, så där så stod jag nästan Ja. något jag var dålig på och, och så e, tog jag alltid då. Så där. Och, och det här var lite märkligt. För jag tänkte att någon kan man skriva så här, men då, om, om vi då tycker vi upplever underskott i någon form så vi kan ju göra ett avtal då. då. Och det var lite grann det där som hon, Ann Heberlein, var inne på i, i den här uh, artikeln. Ändå, att det här var liksom som något, något jävla avtal alltså. Ja, konstigt. Eh, och hon föreslog att man skulle sänka kraven. Det är ju jättekonstigt. Är det inte det? Faktiskt. Och, och då svarade ju någon där och så svarar hon igen då i det här. Men då hade man, så tänkte jag då på den tiden, för 20 år sedan, då, att man, man, man skriver ett avtal och sätter upp på kylskåpsdörren så här. En eh, plockar ur diskmaskin. Så mycket lycka erfar jag då när du har gjort det och eh, jag har gjort något annat då, så upplever vederbörande eh, eh, så mycket lycka. Då. Så Har man då så att säga en, en balanserad lyckosumma ja, då, för individen då. Mm. Jag ska inte säga att jag gjorde det för att vara fräck och elakt men ja, lite så i alla fall. Mm. Men hör man inte hur dumt det här låter? Borde man inte det? Kan det ens vara så? Fungera? Mm. nu känner jag åtta små guldstjärnor eller vad det var när man skulle känna. Vad som har för tecken har Jag vet inte. Ja, det är ju konstigt. Och ja, det kan också vara en sociala nätverk eh, som är som grund där Att man träffar en potentiell partner eller stiftar nya bekantskaper. Ja. Och man kan ju säga så här att inavel börjar någonstans. Man kanske ska akta sig. För att skita när man ska sova. Eller? Det är liksom inget. Vad djuren gör, gör de? Gör de. Varför är det så? Tror. Kanske, ja, de här uh, konstiga religiösa sekterna som bodde på öar eller i, långt upp i oredligheten. Mm. Är de ett exempel på det kanske? Att det uh, är inte alltid en fördel så att säga. Mm. Det är inget tack vare eller det är nog mer på grund av i, i, i sådana fall. Ja. Det där med att gifta sig inom familjen för att konservera förmögenheten har ju prövats i några år. Det har inte gått så bra tror jag. Mm. Det verkar inte ha varit några relationsgenier i alla fall. Mm. Det tror jag inte. Kanske det är dags att släppa de här gamla bojorna. Jag tror ni? Jag kan ge er svaret. Det är helt säkert dags för det. Mm. Faktiskt. Därmed inte sagt att den här typen av resonemang är eh, särskilt eh, lämpade för precis alla, men målet måste vara det. Att det här är för alla. Än så länge är det inte det. Mm. Men det är det som är upplysning till ledning och vidareupplysning och ledning faktiskt. Ja, och, och om du lär känna en person via en vän kommer du sannolikt att påverkas av det din vän säger om personen i fråga. Och, och det är klart, har man kvitto på det där då? Men då vill man ju inte, om den här har snackat upp någon sådär och sen ska man lämna det där, då. Hur, hur hamnar man då då? Och, och vad ska den där säga då, Så kompisen som man, ja, Konstigt är det inte det? Mm. Väldigt konstigt. Varje relation påverkas således av andra re relationer i de sociala nätverken. Det är en del av ett större system bestående av olika grader av beroenden. Även den fysiska omständigheten påverkar. Studier har visat att om ett par har varit åtskilda under lång eller längre tid eller vet att de kommer vara det framöver, ökar sannolikheten för uppbrott. Den fysiska närheten fyller en viktig funktion. Ja, det kan man ju säga, milt uttryckt. Och kanske där finns det någonting att ta tag i. Kanske det här med, det med neuromuskulär intelligens är en del av det. Mm. Är självkännedom... Alltså, eller kanske, vänta. Självkontroll. Ja, då måste man ju... Ja Det är att man kontrollerar sig själv, då, då på något vis. Självkontroll Bra självkontroll är en sak, dålig i en annan. Ja, man kan kontrollera sig själv. Ja Precis, alltså. I, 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 ja... Det här med finmotorik. Har det med muskelkontroll att göra? Kontroll över musklerna? Är kontroll över musklerna en del av självkontrollen? Självkännedomen? Det är nog svårt att kontrollera musklerna om man inte känner till dem. Är det inte det? Om man ber så en Leif G.W. Persson säga så här. En Minor på vänster sida. Nu! Ja. Det lär inte hända så mycket. Nej, det lär inte gör det, det. Spelar det någon roll? Det kanske räcker om man kan röra på, Vad inte vet jag. Göra en bänkpress. Ja, man vet ju inte faktiskt. Och... Ja, om den fysiska aspekten och fyller en viktig roll i de här sammanhangen. Är det ju liksom så att vad, vad, vad ska man göra då? Liksom? Ja, en sak kan man väl säga så här. Om man inte håller igång sin egen kropp eller håller kroppen i tillräcklig och i Kondition i den meningen som funktion. Funktionsmässig kondition, alltså inte någon aerobhistoria historia där, alltså upp, styrupptagningsförmåga. För det finns en, ja, jag skulle säga så här, 99,9 procent av alla som är ute och springer för att få kondition. Eh, har då liksom eh, rätt så stela seratusmuskler. Det vilket gör att bröstkorgen inte kan röra sig som den, som den ska. Till exempel. Och, och man, kan, man, man kan säga att det här att det, det är hyfsat viktigt för andningen. Sen kan de springa hur långt de vill. Alltså. Det är jättekonstigt det där. Diafragman, alltså. ja, vad gör den för någonting? Mm. Det där är ju konstigt. Mm. Tänk att de springer maxlarna så högt, som många. Men det är inte lättare att ha dem närmare marken? Borde ju vara det kan man tycka. Mm. Egentligen skulle man ju tänka sig att det skulle vara ja, rätt så avslappnat på Ceratus sidan då så att säga. Mm. Ja, Och vidgat i hela tiden så mycket det går. Mm. Det är inte så många som håller på att träna på det där konstigt. Det är nog ungefär som gymverksamheten skulle jag säga. Det är rätt mycket som står eller har ställts på snäden. och det verkar inte helt omöjligt att någon har lagt en tanke bakom det också. Nej, det är faktiskt så. Ja. Och Vidmakthållandet av distansrelationer är därmed en större utmaning jämfört med relationer med geografisk närhet. Ja, det, det kan man ju säga alltså. men Samtidigt så får man ju säga så här också att kommunikationen måste nog anses vara det viktiga. För Det är ju sant på det här också. Då. Ja, men, men samtidigt är det ju i en kärleksrelation. Det är ju vad som, det, vad som gills där. Det är ju djupet på den då. Hur väl upplever man själv att man klarar av att kommunicera sina egna primitiva känslor. Mm. Det är ju konstigt. Det tänker man inte på. Ja, för jag antar att man måste ju liksom vad man själv anser vara. Rimligt och lämpligt. Det måste man ju i så fall utgöra förändringen av själv så att säga. Då. Mm. Så är det också. Det stora till det lilla höll jag på att säga. Ja, vi gillar alltså människor mindre om vi gör tråkiga saker. Ja, Därför är det en god idé att tillsammans komma underfund med vad båda faktiskt tycker om att göra. Ja. Är det så då? Eller kan det vara på något annat vis? Då? Ja, det man inte tycker. Så det kanske vara bra. Hur stark är en relation egentligen? Man kan säga i alla fall den är inte starkare. Än det motstånden klarar av att bryta. Nej, det är det inte. Minsta motgångar bryter relationen. Mm. Då är den väl inte så djup? Styrkan i relationen sitter väl ungefär i hur djupt förankrad i själen som den är. Mm. Det kan man ju säga. Och man kan säga att eh, hälsotillståndet i bröstryggen och bäckenbenet. Det är, jag garanterar det är gravt underskattat. Garanterat. Ser vi något av det i tidningarna? Varför inte? Det är det för att det är fel? Ja, Man kan säga så här, att göra den bedömningen om självkontrollen, fysiska självkontrollen då. Mm. Om vi tar riksdagen till exempel. Mm. <laughs> ja, jag vet inte vad man ska säga faktiskt. Ja... Även hur vi mår fysiskt påverkar relationen. Om den ena parten är sjukt trött eller har ont så är det helt enkelt inte lika roligt. Nej, det kan man ju säga, men om man vet varför man har ont varför gör man inte någonting åt det då? Om det är någonting som kränker relationens tillstånd. Självfallet har vi sämre dagar men hälsan är viktig för att ha energi och lusten att investera i relationen. Är det någonting som man liksom har lust med lite en passant liksom, så när man när andra faller på? Då har man väl inte satt relationen särskilt högt i prioritetsordningen. Ja, jag kan säga så här att det tog rätt lång tid innan jag slutade sätta eller det började sätta någonting annat än bänkpress på måndagar högst på veckolistan alltså. Ja att knäböj på tisdagar och fredagar också. Och söndagar också förresten. Tre knäböjpass i veckan ofta. Sådär. Mm. Det var klart mycket viktigare. Blir relationerna bra Ja, man kan säga så här. Det fanns utrymme för förbättringar. Jag upptäckte aldrig det på det viset alltså. Nej. Ja, ja. ja. Personlighet avser en individs utmärkande mönster av tankar och känslor och ageranden. Och det säger man andra ord något om vi är som individer. Och Det kan man väl säga, och, och, men det som spelar roll i det här det är alltså hur väl individen förmår att kommunicera sitt eget förhållande till sina egna primitiva känslor. Och allt vad som springer ur dem med den fenotypiska påverkan som man har upplevt under sitt liv. Mm. Ja. och Det har genomförts mängder av studier i syfte att fastställa hur personligheten påverkar relationens, relationers utveckling. Och, och Det här är ju lite grann som att eh, man försöker att be färgblinda... Man måste ha levt ett liv liksom, och upplevt känslor för att kunna uttala sig om i de här känslorna, mm. känslor. Vad är det här för någonting ens? Ja. Och vi har olika, eller mycket eller lite av respektive dimension i det här då. då, då. De, eh, neuroticism då, det handlar om emotionell instabilitet och na, alltså emotionell instabilitet innebär ju att ju mindre intellektuell kontroll man har på de primitiva känslorna desto lättare blir man att rubba. Inbillar så att man sig att man måste äta 7000 kalorier om dagen och, och för att spela tv-spel. Ja, då kan man ju säga att ja, då har man inte så här jättebra intellektuell kontroll på de primitiva känslorna. Inte jättebra. Kanske inte alls kanske nästan. ja jag vet inte. För Det verkar vara så att hur, de här som bor... Man, man kan se på Youtube då, så de här som äger kilo, såna här som väger 500 kilo och såna grejer som man, någon, någon kommer och spolar av med en eh, ja, slang. Då, så här grejer. Hur mår de där egentligen? Hur kommer det där sig? Det är, de, det är en primitiv känsla hunger, det är helt säkert. Ja de andra får vi stryka lite på foten, verkar det vara. Och... Mm. Det kan man säga. Det blir lite vad det är bara för att få äta. då. Till slut dör man, det gör man i alla fall. Men... Ja. ja, det är ju märkligt alltså. Och ja, välvillighet. Ja. Överlag så kan man väl säga att mycket av den akademiska världen har det blir lite grann som när färgblinda ska beskriva. Det ska vara en generell grej. Jag menar, då blir det lite som det här med, med hon, snanten Roosevelt där, någon Roosevelt. Små sinnelag pratar om personer. Större sinnelag pratar om händelser. Och ännu större sinnelag pratar om idéer eller möjliga utvecklingsförlopp. Mm. Jag vet inte. Är det här någonting man ska leka med på det viset? Är det inte meningen att folk ska bli mer avancerade i sitt sätt att tänka? Alla kommer inte kunna bli det tillräckligt mycket nu. Nej, så är det. Men vad ska målsättningen vara då? Ska de bo i ladugården? Jag är övertygad om att det i varje sån lagor ändå kommer finnas människor som har någonting att tillföra som ingen annan har. Mm. För allas bästa. Det må vara aldrig så litet eller obetydligt som det verkar men det kommer inte vara det till slut. Det är helt jävla säkert. Ja. Och det här med samvete och moral. Samvetsgrannhet är ett sånt här begrepp man använder också. Samvete, har inte det med moral att göra? Moral, vad är det för någonting? Det är den känslomässiga kompass som vi orienterar oss utifrån i tillvaron. Okej. Okay. Etik, vad är det för någonting? Är det samma sak idag som det var på 1100-talet? Eller vad har hänt? Är, är den genotypiska avvikelsen så stor? Är det så kanske? Ja. Jag vet inte. Jag tror inte det faktiskt. Nej. Det ser inte ut så i alla fall om man ser på utsidan. Ja. Och Anknytningsmönster och de här, det är ju sådana här klassiska begrepp som man kanske ska eh, hålla an lite grann på nu. I de här sammanhangen. Det, det är ju inte liksom helt... Eh, det är ungefär som det här med pengarna skulle man kunna säga. Det är inte riktigt som de sa, man, alltså vi fick någon version till liv som vad det här var men det visar sig med tiden att det är inte riktigt på det viset alltså. Det är lite annorlunda, det är inte jättemycket men det är lite. Men det lilla gör hela skillnaden alltså. Det är som ja, Andreas Cervenka skriver 95 procent rätt jämt. Ja. Förväntningar på relationen. Prövar vi att skruva ner förväntningarna kanske? Kan det vara något? Skruva ner förväntningarna och Sök glädjen i att berika den andra parten. Andras utveckling. Det kan ju vara bra. Det skulle kunna vara, eller låter låna i alla fall. Ja. Ja, så länge man har sina egna primitiva känslor eh, tillgodosedda, i alla fall i någon utsträckning, så man märker att man varken dör eller fryser ihjäl eller eh, ja, lider brist på, på intimitet, eller vad man ska säga. Mm. Då kan man ju ha det som målsättning. Det kan ju inte vara farligt att göra så i alla fall. Och vad är det som ska hända då? Man kanske rent av tycker om att andra människor utvecklas. Det skulle ju kunna vara så. Man kanske känner att man, man spelar en roll i ett större sammanhang som faktiskt betyder någonting för andra människor och som de upplever som positivt. Behöver det vara så fel? Jag är inte säker på det. Och Lite grann därför så är det ju... Jag förhåller mig till religionen som jag gör av den anledningen. Det, det, det är ju jättemärkligt det där med religionen och det här med Nietzsche och, och, så, vidare och så vidare. Mm. Som verkar ha tagit fart under 1800-talet det här med... Uh, Gustave Doré och... Mm. Konstigt. Uh, en Diskussion om hypatia där och vad i bilden som var så konstigt. Men jag tyckte bilden var rolig för de var lik Gustave Doré. Jag letade som fan efter om det var han som hade gjort den där bilden så småningom. Men jag hittade inte det. Men jag hittade en massa andra bilder. När jag var liten tycker jag mest om Simson och ja, när han slet sönder lejonet där eller när han slog filistén sen en man med åsnekäk liksom. Han bar bort Gazas portar också, eller rev templet kanske. Ja, jag vet inte vilken som var bäst. Den som var, den som var sämst var den med Delilah i alla fall. Det var han som klippte håret. Ja, hon menar jag. Det fanns säkert Pride upp. Ja. Och, och ja, de här förväntningarna på relationen som kan vara sociala, ekonomiska och psykologiska. Ja, ger och tar emot. Och, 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 I den bästa av världar, så skapas ett ömsesidigt givande och mottagande. Mm. Ja. Men det måste väl ändå vara så att om det, då är det, det krona för kronor. Då, då, måste det, vara. det kan ju inte vara krona för sex, då är det handel. Mm. Det, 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 alltså, man vet inte vad man ska säga. Liksom. Ja. Jag får ju inget ut av det här. Nej. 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 Så heter det väl inte? Jag når inte fram, heter dum jävel. Nej. Vem beror det på? Då? Det beror på att du klarar av och hantera kommunikationen eller det beror på att du inte klarar av att hantera kommunikationen. Så vem kan göra något åt det? Ja. Hur är det här egentligen? Det är ju liksom och yxskaft hela tiden. Ja. Hur relationer formas och utvecklas handlar inte bara om individernas interaktioner sinsemellan. Nej, det ska gudarna veta. Det handlar mest om individens ja, introspektion kan man säga och vilja att de förändrar de känslogrunderna och värderingarna. Och det här med agerande, bemötande och respons alltså som man får på de signaler man skickar ut. Relationer påverkas också av yttre faktorer som sociala strukturer och normer, andras åsikter och fysiska omständigheter. Det påverkas även av det respektive individ tar med sig in i relationen, i form av personlighetsdrag, anknytningsmönster och förväntningar. Relationer är således komplexa företeelser som påverkas av många samverkande faktorer utöver det som sker i relationernas inre liv och så kan man ju säga och då blir ju inte analogin då mindre tydlig. När det kommer till då eh, det här med pengar och ekonomi. Jag menar om man inte tar, tänker på vad pengar är för någonting överhuvudtaget. Man skiter i det, så gör man alla ekonomiska analyser och, och struntar i att det här systemet kan bli skuldmättande, det går inte att ha hur stor finansiell belastning som helst på den realvärdeförädlande produktiviteten. Det är liksom inte skitsvårt och speciellt inte på en ändlig planet. Nej. Det är lite samma soppa. Hur kommer det sig att hela den akademiska världen är buntad i skallen på det viset? Är inte det märkligt så säg? Jag kan tycka det faktiskt. Ja. Och, och, men, det är inte så svårt att hitta. Och, och, varför hur kommer det sig att de är så smarta på det där och inte på det här? Och, och, och när det är liksom, ja, den fysiska självkontrollen då är det ju skrattretande att se det där. Det ser ju ut som ett monument över ett missväxtår eller en missväxtion, eller epok kanske. Ja, ja konstigt. Ja med det kära vänner så ska jag väl säga då att det är den femte juli. Ja, 2024. Det är fredag och det är dags för ett fredagsmys. Ja. ja, vad ska vi snacka om idag? Finns det något att prata om? Har det hänt någonting egentligen? Mm. Men vi måste sätta fokus där, det måste sättas nu. Det handlar om individen, det handlar om den här självbildsrevision vi har pratat om. Och, och tro mig när jag säger att den kommer att komma. Och det, jag tror ni ser det. Och eh, dagen till ära då, den 5 juli klockan 9.37, så har Alfons Westberg och David Levin skrivit här då, och, och jag vet inte vad det är för någonting egentligen, det där. Men det står så här då i alla fall, och ja, det är någon av tidningarna då. Ja, Nordea åtalas i Danmark i vad som beskrivs som det mest omfattande penningtvättsbrottet i dansk historia. 26 miljarder danska kronor ska ha strömmat genom banken trots att det borde väckt misstanke om penningtvätt. Och ja, Nordea ja... Mm. Huvudkontor i Finland, som har DCA-avtal som Sverige Norge i alla fall. Mm. Jag vet inte om Danmark har det än, men ja, det spelar ingen roll därför att det var de som lånade ut sin underrättelsetjänst för amerikanska underrättelsetjänsten som kunde avlyssna svenska och tyska politiker till exempel. Ja, så det är väl färdigsnackat ändå hur det är med det där. Jag tror det. Och, och om de här ja dc avtalen kan jag säga, eller våran kanske snarare då, Proposition 74 skulle i anspråk tas då med Mm, bistånd av förvaltning och sådana här grejer. Då blir det väl lite som det är, va? Med det där. För det är nog så att om amerikanska militären kommer in i de här sammanhangen så lyder de nog fortfarande under amerikanska konstitutionen och, och det känns inte helt akut viktigt för den amerikanska konstitutionen att svenska militärer ska göra någonting annat än vad de blir åtsagda, det, det tror jag inte amerikanska militären tänker gå med på. Nej, det tror jag inte. Men det kanske någon tror. Jag vet inte. Mm. Ja, det där är väl lite oflyt och frejligt alltså att det här dök upp nu också. Jag trodde det där var över. Hur har det gått för SEB med de och sammanhangen? Någon som vet det? Ja. Och. och... Mm. Vem är de att tvätta pengar? Vad är det för pengar det här? Och har varit i sedan 16 och ja, som sagt. Eh, mm. Ja, konstigt. Det här är ren lögn för det här gör inte banker helt enkelt. Nej. Ja. Undra om eh, Nordea finns i Sverige fortfarande. Mm. Ja, man kan ju ställa sig frågan här alltså. Svenskan skriver om det här idag också. Mm. Ja, det är smått skit alltså. Det har nog ingenting med skuldmättnad och såna här grejer att göra. Nej, faktiskt. Och SVD-Börje, vill du ha rätt? Eller vill du ha en relation? Det är en Peder Björling som skriver. Och, ja, konstigt här. Det, det trummas upp alltså. Ja, ja, vad är det här med varifrån allas betraktelse utgår? Det är ju vad det är, man vill eller inte. Men om relationen egentligen, i alltså grund och botten, är ett ekonomiskt avtal. Då kommer det snart bli jävligt tydligt att så är fallet. Det kommer att ha med Nordea att göra. Det kommer, det kommer alla förstå och kunna koppla ihop att det här är någonting riktigt konstigt, något lite lurifaxigt liksom sådär. Ja. Under en... Här skriver han då. Under en period i mitt liv var jag medföljare till min fru som hade utlandstjänst. Då hade jag en privatmottagning bland annat med par som sökte hjälp. av var psykolog alltså. I ärlighetens namn var det inte många par jag träffade, kanske sju. Ett av de starkaste intrycken jag fick med mig efter att ha mött de här paren då handlade inte om orsaken till relationskrisen utan snarare om hur de pratar med varandra. Så alltså, hur kommunicerar de med varandra han kommer fram till då alltså. Ja, jag vet inte. Att bo tillsammans med någon man älskar är egentligen en väldigt svår uppgift. I början är det på många sätt lätt, men att ha nyhetens behag både i den andra personen och hur relationen utvecklas kan... Ja, att lära känna varandras personligheter, värderingar, intressen, vänskaps och sexualitet. Ja, det kan vara svårt med kommunikationen, för jag tror på något vis att det är kommunikationen som är helt avgörande och har man inga ord att sätta på sina tankar och känslor så kommer det gå åt helvete. Jag lovar att det är så. Det är helt säkert. Med tiden, det är bara en fråga om tid. Kan man beskriva det bättre på något annat sätt? Fine, men för att det ska djupna och uppstå en ömsesidig förståelse, då bör man försöka kommunicera sina tankar och det gör man enklast med ord, eller bäst med ord, ska jag säga. Det är öppet mål nu alltså. Ja, att bo tillsammans med någon man älskar alltså. Ja. Och Det gäller även sexualiteten alltså. Det är inte bara att vränga på. Nej. Jo, det kan man göra också. Och, och, och tycker båda parterna tycker det är en bra grej just nu. Och, och så. Ja. Det är helt naturligtvis. Men, men det är fortfarande så att utan ömsesidig förståelse, respekt Acceptans. Samtycke. Då kan man leta i månen efter att få till det här annars. Ja. Ju längre och djupare relationen blir desto större utmaningar ställs vi inför. En strid strömma missförstånd att reda ut dessa missförstånd och att kompromissa om behov och riktning för relationen och det gemensamma livet. Ja, kan man ju säga så här. Man kan ju säga som så här att det är klart att om man har... Den djupare, det innebär botten och neråt alltså. Ingen annanstans. Det är grundare. Djupare är botten och neråt Ja. Och, och sitter den i hälleberget alltså? Det finns inom överskådligt tid och omfattning, inga alternativ till relation. Det här är det bästa jorden kan uppringa. Och jag har dessutom gjort så mycket jag kan för att skapa den situationen. Ja, då kommer man inte vara så osäker heller i den meningen. Nej, faktiskt. Och tro att man ska hitta sin spegelbild där, och det är ju för sig en, spegelbild. Det är ju en spegel alltså, men eh, jag tror inte den är särskilt komplementerande. Nej. Det där är eh, ganska så viktigt faktiskt. Ja. Du gör fel, leder inte oväntat till att den andra personen försvarar sig. Det är som alla par hade gemensamt varit att de hade en stark tendens att inför sin partner motivera sina egna känslor och beteenden, som i de här exemplen. Om de inte hade varit så avståndstagande mot mina föräldrar på festen så hade jag inte snäst åt det när vi kom hem. Om du tänker på hur mycket jag jobbar kanske du inte skulle kräva att jag dessutom ska plocka undan efter barnen direkt då jag kommer hem från jobbet. Hur ska jag kunna tro på att du älskar mig när du nästan aldrig frågar hur jag haft det på jobbet? Du frågar mig nästan aldrig någonting. Tyvärr låter mycket av detta som en anklagelse om att du gör fel och är inte oväntat leder det till att den andra personen försvarar sig. Ofta genom att gå till motattack. Jag tror de flesta känner igen det här. Och, och, de som har haft lyckan att komma igenom det här några gånger och förstått att det där är ingen, det där är bara larvigt. Det där kan man lägga ner. Mm. Faktiskt. Mm. Det är bättre att säga förlåt. Det alltså. var klumpigt av mig att uttrycka mig så där. Jag kände så här och avsåg upp uppnå den här effekten med att säga så här som jag gjorde. Det och det ordet betyder det med och, och så vidare. så man spelkar ner det i väldigt små delar då. Det är sant alltså. Ja. Ja, som lyssnare var det beklämmande att höra eftersom de och så kunde säga att de älskar varandra och att de vill, ha rela vill att relationen ska fungera. Efter hand brukar jag fråga, vill du ha rätt eller vill du ha en fungerande relation? Du kan inte få båda. Välj ett alternativ. Klart jag vill ha en relation, att vår relation ska fungera, men, men det är, ändå inte, är det inte helt ändå rimligt att... Ja, stopp. Du får bara ett alternativ. Då låter det som du får rätt igen. När jag förklarat lite mer hur jag resonerade höll de med om att eh, konflikterna sällan löstes med att någon vann. Sånt som här kan du själv se eh, på wikipediasidan att det är onödigt att dammsuga mer än varannan vecka. Jag brukar inte leda till några lugnare känslor och en önskan om att vara nära. Nej, i själva grälet har vi en tendens att argumentera för vår rätt till känslor. Ja, men det är ingen som kan förneka någon annan hur fan ska man... Då är man ju helt rög i huvudet liksom. Nu stänger jag av dina känslor. Det går inte. Nej. Och det kan man inte ens göra själv eller på sig själv. Nej. Nej. Och gör man det så... Ja, då känner man ju ingenting. I så man. Och då är det inte mycket i relation att ha. Nej. Ja, speciellt alltså. När vi övergår till ett istället försöka hantera en tuff relationssituation har vi blivit mer medvetna om både vad som händer i oss själva. Jag är helt slut och känner mig supergrinig. Och den andra, hon kanske inte bara är förbannad utan också orolig för resultatet av mammografin och så vidare. Förstår vi de här sakerna, så blir vi mer medvetet medvetna om det här. Så, ja, så blir det lättare att byta fokus. Alltså. Från det här på vem, alltså från person, till att reda ut missförstånd. Förmågan att tänka mer nyanserat om vad som hänt i relationen ökar och det blir lättare att prata om intentioner, alltså idéer, framtiden. Vad vill man med en relation? Vad drömmer man om? i relationen. Har man slutat drömma om relationen i, i något sammanhang? Eller varför har man aldrig gjort det? Här, kanske? Och Vad har man drömt? Och Vad är det för typ av drömmar och vad grundar sig de sig på? För någonting? Ja, en sak är säker, att de grundar sig på de egna känslogrunderna, värderingarna och deras projicering mm. i självbilden. Mm. Det är helt säkert och det ska man kanske tänka på lite grann. Ja. Jag är ledsen att jag sa att du inte verkar bry dig. Det vet jag ju att du gör, men även om du inte föreslår att vi ska hitta på saker. Jag menar väl egentligen att jag saknar att vi gör saker tillsammans så blir osäker på om du eh, tycker jag är mindre intressant än förr. Det var onödigt att jag drog upp det här med fjällresan. Det hörde egentligen inte hit. Jag kände mig rätt påhoppad och ville på något sätt ge igen. Förlåt. Det borde väl egentligen inte vara så svårt men att försöka snälltolka den man ja, tänker att man älskar i alla fall. och vill leva med. Ja, Det är konstigt det där. Men ändå är det lätt att glömma bort då man känner sig kritiserad, osedsviken sviken eller orolig. Mm. Det är alltså sådana tider att sånt här kommer i Svenska Dagbladet. Är det inte det konstigt? Eller är det kanske så att det här är ett folkbildningsprojekt? Och att för svenskt vidkommande är det här inte den mest eh, framstående delen av den personliga utvecklingen. Man skulle kunna tro det. Alltså. Det var val i England igår. En Vi hoppar lite och kommer tillbaka till de där. För det är det som gäller nu alltså. Farage invald för första gången. Det var ju jättetur alltså och det kanske visar sig vara en väldigt tur vad som nu kommer. Till och med som den här nya Labour-ledaren kanske visar sig också att det var en eh, väldig tur. Hur är det med Labour egentligen? De har inte varit i makten på 14 år och under den tiden så har de inte varit utsatta för någon större granskning på det viset heller eftersom de inte har suttit i makten. Mm. Det är inte så att han har någon gammal jävla korruption liggande? Inte? Nej. Nej. Det får vi hoppas alltså. Det verkar ju vara lite Rickard Retrodig över vederbörande och det är ju inget gott tecken. Nej, det är det inte. Faktiskt. Mm. Han har ju varit statsåklagare, Men mm. mm. Den djupa staten kanske inte har funnits i England. Jag vet ju inte det. Nej. Det, det är ju det. Faktiskt. Och eh, ja, de här små reelsen då om träning och såna här grejer kommer att accelerera också. Ni ser ju ungefär vad temat är det här med. Nu är vi vid Serratus här och vi är vid rotatorkuffen och, och, och den heliga bänkpressens biceps tempel måndagkvällar här. Det börjar vittra sönder. Mm. Jag såg en eh, Brian Shaw av en gammal styrkelift. Jag höll på att säga att Han är inte alls så jävla gammal och stofilisk, men ändå alltså. Mm. Konstigt det där med diafragman och seratus. Mm. Konstigt. Det kommer som på beställning. Och i, ja, var det i svenskan det är också? Det tror jag TT var det. Viktor Orbán åker på fredag till Moskva för samtal med president Putin, rapporterar Radio Free Euro. Och Det här kommer tre dagar efter att Ungerns premiär, premiärminister har besökt Kiev, då, där han träffade Ukrainas president Zelensky. Han bad då överväga att hastigt på personer som skulle kunna underlätta för fredssamtal. Ungern är sedan månadsskift ordförandeland i EUs ministerråd och ja. Orban är den ledare i unionen som har klart starkast som till Putin. tänker du kan bli. Ja, faktiskt. Och, och, och det verkar så dumt alltså för Donald Tusk då ifrån Polen. Han eh, sa igår då att, att rykten om att han ska eh, åka till Moskva kan väl inte vara sanna. Eh, eller kan de det? Frågar han. Mm. Ja, det kunde de tydligen. Och DNC, alltså Demokraternas nationella konvent, har glömt... Eller... Ja. De har glömt att Logan Act-utreda ja. Trumps möten med olika utländska ledare, Till exempel Orban. Mm. Men han är ju liksom inte president. Eller är han det? Det vet ju inte jag alltså. Ja, konstigt. Och som sagt Keir Starmer blev ny premiärminister i England och som sagt, han vet nog vad kolonialvälde är. Och, och först som sist, där, när Brix kom då från början så det var på den tiden när man hade väderkvarnar för att få elektricitet ungefär. Och jag och åtta till satt och höll på med modem. <laughs> men det fanns inga plattformar och så på den tiden. Men i alla fall, Brics kommer lite, lite senare. Men när man skrev om det där, då, ja det var ju konstigt. Brix, vad är det för någonting egentligen? Man kan säga att det är jävligt enkelt. Och, och det är därför man hela tiden från Brix sida håller sig med en terminologi som säger då liksom att det, ja, det gäller ju att få bort det här västerländska fascismen som har brett ut sig. Mm. Så tittar vi på den. B-R-I-C-S alltså. Bertil Rudolf Ivar Cesar Sigurd. Det är Brasilien. Finns det, om man ska säga så här, finns det någon, någon representation av internationella företag i Brasilien? Man kan titta på Sweden Abroad. Jag tror jag har skrivit... Eh, ja. Man kan söka på bloggen på Brasilien och se om man hittar något. Där kan man säga, Det, det, det där myntades begreppet. Det, finns det några andra företag än svenska i det här landet? Så kan man säga. Mm. Faktiskt konstigt? Ja. Ryssland ja. Vår man i Sankt Petersburg. Mm. Men, men, ja, ryska revolutionen kanske? Men det kalla kriget kanske? Jag vet inte. Mm. Är det någon som har varit inne och rotat där? Fast det var ju tidigare också redan. Det här med att knycka åt sig ryska naturresurser. Men det har hållit på rätt många år alltså. Ja, det har ju det. Mm. Ända sedan Ruriks dagar skulle man väl kunna säga. Nu mm. verkar det att som Carl Bildt sitter och pratar om Vladimir och Vlodomyra. Ja, ni vet, jag har ju gnällt lite grann på det där. Va? Mm. Konstigt, alltså. Mm. Ja. ja... Indien. Mm. Ja, vem, vem var det som installerade telefonerna där, förresten? Ja, just det. Det var de, ja. Mm. Men sen fick jag engelsmännen också dem på halsen skulle man kunna säga. Det var ju lite oflyt. Mm. Undrar vem det var som arrangerade så att det blev så där med det där Hitlerprojektet. Det fanns två olika falanger inom IG Farben En från City of London och en från Wall Street. Ni vet det där med Hess. Mm, flygresan och såna där grejer. Själva mm. Operation Barbarossa. Och det där, just det. Kina. Mm. Det är de där med ett fåtal svenskar mm. som på ett brutalt vis mm. lagt i Kinas inre angelägenheter. Och den där familjen var 200 år de sa till med. Ja. Fast nu när de är första då var det ju ja, senaste tiden. Alltså. Mm. Sydafrika. Mm. Ja, Facket, barnhem. Mm. Palmedutt. Uh. Cecil Rhodes. Uh. Morgan Sangirai. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är inte så till. Den gemensamma nämnaren är så uppenbar så att uh, ja. Speciellt värre alltså. Och det är bara hjärnan det är fel på hos mig säger Joe Biden och, och det, det låter ju bra i alla fall. Mm, det är tryggt att veta. Ja, och fotbollsspelaren Demiral eller Mary Demiral, stängs av då. Eh, ja, två matcher efter den hårt kritiserade målgesten i åttondelen mot Österrike. Och, och Ja, vad hemskt alltså. Gäster med gester var ett trevligt program och orsaka ingen diplomatiska kriser vad jag minst tycker det Och Det kan jag sympatisera med oss, att han skriver så. Men bröd och skådespel är ju vad de är då. Det är oerhört viktigt för alla människor för det spelar en jättestor roll för deras lyckosituation, alltså deras upplevda lycka. Mm, det är jätte är bra. Det är alltså och framförallt för samhället är det väldigt, väldigt bra med de här bröd och skådespelseventen. Faktiskt alltså. Ja, och nu visar det sig att eh, ja, Armand Duplantis och Simmarna Sara Sjöström prisas som årets svenskar i världen. Det är ju skönt i alla fall. Det, det är ju till, bra alltså att det blir så. Och, och Ja, priset har delats ut till svenskar som satt Sverige på världskartan i nästan 40 år. Det är första gången som två idrottare delar på priset. Ja, jättefint alltså. Ja. ja det är faktiskt så att det, det, det berikar ju verkligen. Det tar inte bort fokus från viktiga samhällsfrågor som faktiskt spelar en riktigt avgörande roll för människors upplevelse av tillvaron. Eller? Jag kan ha fattat fel, som vanligt. Och som sagt, vad symboliserar akronymen BRICS till sin grund? alltså? Ja, det är fasonerna mm. som är förenade som de här länderna har varit utsatta för. Mm. Så är det. Därför, därför som signalerna låter det ser ut som eller signalvärdet är vad det är i detta. Det kan man ju tänka på också. Eller pröva med vilka länder det är och vilken roll som den djupa staten har spelat över tid och detta tagit sig uttryck genom vilka intressen. Och det finns en enda gemensamma gemensam nämnare helt enkelt. Ja, eller information och kontroll via telekom kan man ju säga också. Faktiskt är Erdogan reser till Berlin efter den här varggesten det där det handlar om gråvargarna och det var ju det där med Memmet, Kaplan och allt det här konstiga. Jag undrar om det inte var riggat I, i sandlådan liksom så också. Det var spel i spelet helt enkelt här och var. Jag tänk när han, Bilal Erdogan, man. försökte köra pallvis med stålar. Det var, var inte alls ägnat att bli upptäckt. Nej, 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 nej. nej, nej. De köpte Isis olja och allting. Ja, precis. Mm. Och president Putin säger att Ryssland är ja, redo att uppta dialogen med USA under en ny administration. Mm. Ja, men han utlovar ju fred. Donald Trump. Men han kom igen nu här, när ska det bli Logan akt egentligen? Han sitter ju uppenbarligen... Har han haft kontakt med Putin här också? Och hur vet man att han inte haft det? Ja. Faktiskt, det där är ju konstigt. Ser, det är ju mer, precis som att Vladimir Putin sitter och Brics vägnar och utlovar fred i de här sammanhangen. Det är ju verkligen, verkligen konstigt. Ja och, och, och demokraterna märker inte ens det. Det är ju konstigt. Kan man kanske tycka. Ja. Och ja, Loganaktig som sagt var det är då. Och President Putin säger till och med då att han tar Donald Trumps plan på att eh, avsluta kriget i Ukraina väldigt seriöst. Då, att eh, Ryssland eh, ja, stödjer det här. Och då, då, det är ju väldigt svårt att och, och värja sig från intrycket av att han faktiskt har haft något. Hur, hur vet han vad det är för plan Den enda som inte verkar veta det, det är Zelensky. Ja. Men svenska tidningarna vet jag i alla fall inte, de skriver ingenting om det här. Hur kommer det där sig? Nej, Det vet inte jag. Och, och sen visar sig att talibanerna är Rysslands allierade. Ja, vad konstigt. Ja, allt det där var ju konstigt överhuvudtaget med Afghanistan. Afghanerna där. Beväpningen, vapenhandeln. Ja... Kan det ha haft med Irak att göra? Den här ambassaden, green zone? Uh. Kan det ha haft med att göra kanske? Uh, på ettan den där... Uh. Det med Benghazi gate var inte bra. Och så var det den där servern och så var det Seth Ritsch Ja, inte Alex Jones höll jag men det var i alla fall Julian Assange. Ja, uh, MS13. Också. Alltså hade ju, de hade Det var ju många som hade den där, Joe Biden hade ju sådana sån där server också, eller sån där, var med på det nätet liksom. Lilla parallellnätet där, bleachbit historien där. Crowdstrike. Mm. Just det. Konstigt, verkligen konstigt. Mm. Och, och Vladimir Putin säger att talibanerna i Afghanistan är allierade med Ryssland i kampen mot terrorism. Och, Finansieras den här terror terrorismen på något vis? Mm. Finansieras vapenhandeln på något vis? Mm. Mm. Pentagon ja. Såg de mellan fingrarna med en massa grejer? Sådär. Upp de som skötte upphandlingarna. Det var väl efter? Dick Cheney och Irak där va? Då var man tvungen att och, och släppa in massa Ja, det känns som att man torskade liksom det där... tjejneupplägget där med alla hans polare som bara fick uppdragen eller entreprenaderna. Det är nästan som upplagt för att man skulle sprida ut det där på en större skala och expandera hela verksamheten. Vapenförsäljningen, den svarta. Var kom det ifrån då? Jaha. ja, det kom från gamla östländer. Mm. Albanien till exempel. Ja, konstigt. Vi måste anta att talibanerna kontrollerar landet. I den meningen är talibanerna naturligtvis våra allierade i kampen mot terrorism. Mm. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Och jag vet inte vad man ska säga. Så... Ja. Och man ska upprätthålla den politiska stabiliteten. Det verkar ju vara som att man, det andra gänget är de som ställer till dem nu. Men Det verkar vara rätt uppenbart alltså. Ja. Och Lyra Ekström. Sådana missar får man inte göra Albert Bonniers. Och, och vad är grunden för all betraktelse? Ja, det är individens självbetraktelse faktiskt. Och den svenska författaren Frans G. Bengtsson, han med röd Orm, alltså, menar att så kallad psykologisk analys var en synd i romankonsten. Så snart en författare kryper in i sina supponerat objektivt existerande figurers medvetande och börjar pladdra om de ting han ska låtsas finna, skrev han, är det klart för den reflekterade läsaren att varje sig till verklighetsillusion ögonblickligen förflyktigas. Och det är sant att romanförfattare inte kan läsa tankar. Det är, det är Så långt kommer man här också, att man går med på det. Men litteraturen är, är en ilus, illusionskonst, inte en vetenskap. Hur skulle det vara om vi kunde få inblick i hur andra upplever livet? Vilka rädslor och fantasier som Driver den, kunna se rakt igenom det finmaskiga nät av missförstånd och slump som flätar ihop och repar upp våra relationer. Ett av livets största problem är just detta, andra människors obegripliga annanhet från oss själva. Jag tänk, kan det bero på möjligen då att vi bara kan uppleva våra egna känslor själva och ingen annan kan göra det, åt oss eller med oss? Kan det vara så? Ja, man vet ju inte. För den som är osäker får ni stanna upp och tänka. För den som är ung och nyförälskad i alla fall då, så framstår det inte det som någon oöverkomlig svårighet. Så börjar också George Eliots Middle march med den unga idealisten Dorothea och hennes romantiserade bild av den tungsinta äldre prästen, Mr. Cassaubon och den världsliga Rosamond och hennes ytliga drömmar om ett liv ihop med den stiliga läkaren Mr Lydgate. Lydgate. Men Middlemarts är som Virginia Woolf har sagt och som Ingrid Elam citerar för övrigt utmärkta förord, en roman för vuxna människor. Marianne Evans, kvinnan bakom den manliga pseudonymen Elliot, skrev den när hon var i 50-årsåldern och de nästan tusen sidorna av borgerligt äktenskapsdrama inrymmer ett långt livs, inte bara romantiska utan också bildningsmässiga, politiska och moraliska desillusion. Ska de gifta sig efter de har gift sig? Eller ska de gifta sig och efter de har gift sig ska de någonsin kunna förstå varandra? I händerna på en medelmåttig författare skulle en sån handling antingen bli cynisk eller sentimental, men Eliots blick på sina romanfigurer är genomsyrad av en sån klarsynt människokärlek att hon lyckas framställa varenda en av de otåliga karaktärerna som både allvarligt bristfällig och djupt mänsklig. Hur mycket man än föraktar Mr Casabon så kan man ändå inte låta bli att känna medkänsla. Märk väl att man inte säger empati längre i Expressen. Så här beskriver hon till exempel missakassemangs intellektuella möda. Det mest påtagliga resultatet var inte nyckeln till alla mytologier, hans oavslutade arbete, utan en sjuklig upptagenhet av att andra inte gav honom den plats han ännu inte bevisat att han gjort sig förtjänt av, en ständigt gnagande misstanke om att den förhärskande uppfattningen om honom inte var till hans fördel, en sorglig brist på glöd för det arbete han hade föresatt sig och ett glödande motstånd mot att erkänna att han inte uppnått någonting. Hur mycket man än föraktar mr Malmcasson kan man inte låta bli att känna medkänsla. Det är också Eliots uttalade syfte. Då och då tar författaren till orda, för att med mild ironi uppmana den läsare som är utan synd att kasta den första stenen. I Hans Jakob Nilssons eleganta översättning känns middelmarch nästan som en historisk roman, skriven idag. Ett intryck som förstärks av Eliots tillbakablickande perspektiv, eftersom boken gavs ut 1871, två någon gång, men utspelar sig 1829 32 Det enda som fläckar denna kulturgärning är att förlaget inte verkar ha kostat på någon ordentlig korrekturläsning. På något vis lyckas Nilsson med mästerstycket att omvandla den täta engelska väven av staplade adjektiv, eh, folkliga och indirekta referenser till en naturlig svensk samtidsprosa. Det enda som fläckar denna kulturgärning är att förlaget inte verkar ha kostat på någon ordentlig korrekturläsning. Alltså så att en mängd småfel förekommer, vad det värsta är att en för intrigen och avgörande farmor kallas för mormor. Men det är förstås ingen anledning till att låta bli att läsa det här mästerverket som föreviser den kanske främsta psykologiska analysen i romankonstens historia. Middelmars erbjuder ingen magisk insikt i hur att leva som någon annan. Den direkta tillgången till andra människors medvetande och den lätthet med vilken Elliot rör sig mellan de olika sidorna av relationsproblemen är naturligtvis en fiktion. Men våra föreställningar om vad som rör sig inuti andra kommer aldrig att bli mycket mer än fiktioner och dess högsta yttringar kan skönlitteraturen visa oss. Den avgörande skillnaden mellan slentrianmässiga och simpla och nyanserade och inlevelsefulla fiktioner. I slutet av romanen undrar Doroteas syster hur hon kan kunna fatta så märkliga livsbeslut som hon har gjort. Kan du inte berätta? frågar hon. Nej, kära du, svarar Dorotea. För om inte du kan känna detsamma som jag så kommer du aldrig att kunna förstå det. Men läsarna förstår precis. För vi har inte bara känt allting som Dorothea har utan eh, dessutom vad människorna omkring en har upplevt eller inbillar oss åtminstone har gjort det. Expressen idag. Är inte det konstigt att det kommer så här. Det matar liksom på. Ja. Ja, jag vet ju inte om det kanske är en tanke bakom allt det här. Det kan man ju för nästan fråga sig alltså. Jag, jag, jag blir osä lite osäker i de här sammanhangen faktiskt. Ja, och när, när man så att säga börjar märka att det är så här, då bör man nog också känna liksom att. Ja, jag får nog fan ta tag i det här lite grann. Det duger inte längre och bara sitta stilla alltså, i huvudet. Man måste nog börja röra på sig nu. alltså Det, det, är, det är rätt så tydligt att det här det är något som håller på att hända. Den här äh, programmeringen som man har ja, utsatt oss för, den verkar på något vis ja, ta stryk helt enkelt. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, faktiskt. Revisorn går i alla fall god, i god för Northvolts bokföring. Och Det var en hel del andra såna här äh, artiklar idag också som, finns som in, jag har lagt in som kommentarer på de här artiklarna. Och ja, det är till och med, ja, det här med sexet då. Det där är ju en mycket speciell historia. Mm. Man undrar ju liksom hur det kommer Så Det känns som det är, det är bra färgblint på sina håll också. Mm. Man kan ju kanske inte förvänta sig att ja, man ska säga. En närmast obefintlig kropp, kroppskontroll ska bli någonting annat än vad det är alltså. Ja. Det, det, det är liksom. Mm. Antingen man idkar sexuellt umgänge eller sitter och eh, uh, trycker ansiktet fullt med kolhydrater. Uh, är konstigt det där. Det verkar tunt helt enkelt på sina håll. Boris Johnson rycker i alla fall till stöd för den här stackaren då. Och det här uh, Bonnage-köpet går ju åt helvete och Eriksson får böta stort för det här. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Den bilden jag la upp handlar om Nietzsche och slaget vid Nietzsche för ungefär tusen år sedan. Och, ja, som Ian skriver där, det är för fan, de kommer med ett guldkors också de jävlarna liksom. Mm. Flaxande änglarna. Jag la upp Gustav Dorés wiki där. Ja... Ja, vad är det vi ska enas kring? Och, och ja, jag har nämnt det någon gång och det har med individen att göra och den kultur som präglar oss alla. Och jag tror att den moralfilosofiska självbetraktelsen ur det långa siktigt hållbara samhällsperspektivet är vad vi ska hålla på med. Mm, Det tror jag. Och, och om ni är någon som har en mycket bättre idé och kanske framförallt argumenten till varför det är en bättre idé. För att det skulle bli mer långsiktigt hållbart så I'm all ears liksom. Ja. Och ja. Eh, ja. Stenen i ett packat rum i Visby hamn. Som värd för Almedalsseminariet står Svenska institutet. Eh, ja, rubriken Sverigebilden. Myter, verklighet och vägen framåt. Bakgrund. Ett år av koranbränningar, LVU-processer och gängvåld. Frågan. Hur ser omvärldens Sverigebild ut egentligen? Svar. ja det är lite småkrångligt lite buckligt just nu. Eh, ja, kanske om ni envisas. Men annars toppen. Fridens ja men foten i kläm, sassa massa brand, sassa brassa, mandelmassa. Panelen kom från institutioner som Svenska institutet, Volvo och Ikea och, och två saker var den överens om. Vi måste hitta en gemensam berättelse och den berättelsen, det är narrativet, det är att Sverige ändå är i fin, fint skick. Bland annat nämndes det, imponeras utlänningar som hittar hit storleken av friheten för våra barn, infrastrukturen och skolorna. Man börjar omedelbart fundera här, alltså, vi är 10,5 och en halv miljoner svenskar. Det kan bli svårt att enas i en berättelse om just de där ämnena. Särskilt om man frågar någon som inte vågar släppa ut barnen på gården under pågående knarkförsäljning som suttit fast på toalettlöst tåg i sju timmar på grund av signalfel eller som har haft barnen i en skola som först mest erbjöd håltimmar och sen gick den i konkurs. Å-panelen, oh, ge mig lite av er varumärkesoptimism, tänker jag när de för trettonde gången formligen strålade ut ord som innovation och cirkulär omställning i förväntan att vi tio och en halv miljoner till slut skulle hitta det där narrativet som får världen att, om de ens kan placera Sverige i rätt världsdel alltså, höja oss till skyarna som kronan bland världens fria länder. Till slut räckte en kvinna i publiken upp handen vi är några från Viking Line som är i Almedalen, sa hon på finlandssvenska. Alltså varje gång det är en gängskjutning i Sverige så får vi avbokningar av våra resenärer. Vi har kunder som inte vågar resa lite längre. Ja, människor flyttar till Åland för de är otrygga. Skulle det kanske gå att hitta något exempel där den svenska polisen ger en sorts framgångsberättelse i kampen mot kriminaliteten? Men då var seminarietiden slut. Ja, I Dagens Nyheter. Mm. Ja, det var ju konstigt. Ja. Och ja, det blir tufft för den som vinner valet i England. här Eller blir, blir tufft alltså för Labour. Ja. Som sagt, det, blir, det blev en jordskredsseger. Och ja, det visar sig att Ann linda har varit insyltad i massa grejer med Jorgen där. Och man tänker ju så där på, på det här med Logan Act och om det där. Uh, det här med andra länders regeringar som lägger sig i andra länders angelägenheter. Det är det någonting som vi ska hålla på med tror jag. Mm. Jag undrar om de, den här artikeln kommer att bevis, belysa att det är just det vi har gjort i Sverige i alla fall. Eller då de som bestämmer i Sverige har gjort i alla fall. Ja. Det kan man ju fråga sig. Beavis och Butthead har... Ja... Konstigt. Alexander Dogin. Det där är väldigt märkligt. Mm. Det är som Trump och Biden precis och det verkar stämma. Jättekonstigt. Det verkar som att allting är regisserat. Hur kunde de veta? Typ som Simpson och såna grejer. Mm. Det här kräver ju nästan då någonstans att Ja. Nuvarande Klanen Wallenberg har aldrig kunnat göra ett jävla sketnåge någonstans. Nej. De har varit tvungna. För att röka ut det här på djupet globalt. För det fanns några år innan dess. Ja. under 200 kanske som kineserna pratade om. Jag vet inte. Mm. Ja. Ja. Ja, det är otroligt alltså. Japan tvångssteriliserade för rashygien bröt mot grundlagen. Ja, konstigt. Mm. Det gällde mellan 48 och 96. 48 ja. Mm. Höll de på någonting? Ja, det var inte någonting med manageriet där? början på 30-talet. Var inte japanerna lite grann på vid Nationernas förbund? Jag för mig det alltså. Ja. Konstigt alltså. Mm. Och Take Karl som skulle intervjua Selensky men det har varit bakåt på... Ja. Jag skrev att det kommer skapa ett signalvärde. Jag tänkte jag gjorde det. Det var inte så konstigt. Faktiskt. Och Marine Le Pen förhandlar och med Ungerns premiärminister Orban i EU-parlamentet. Ja. Det här var ju konstigt. Det verkar inte alls så populärt. Nej. Faktiskt. Mm. Ryssland avbryter deltagande i OSSE och slutar betala bidrag. Beslutet fattades för Bundsrådet. Ja. Det är en omöjlighet att fortsätta konstruktiv dialog inom organisationen bero på de restriktioner som gäller för parlamentariker från Ryssland. Ja, har man sett. Det verkar som väst stänger ner alla de här grejerna. Mm. Men det blir som att väst isolerar sig själva under flaggorna av att det här ska drabba Ryssland. Det verkar ju konstigt. Ja... Och den lilla roliga clownen där, Selle, han, han sa att Trump omedelbart borde presentera sin plan för att avsluta den ukrainska konflikten som den tidigare amerikanska presidenten har talat om flera gånger. Ja men Det verkar som att Vladimir Putin känner till det där på något vis. Och då vet inte jag liksom hur, hur, hur förhåller sig sället i det här egentligen. Det, det borde väl bara vara för Putin och, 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 Vladimir Putin och, och Donald Trump att bestämma det då. Mm. Ja, det kan ju gå tämligen fort alltså. Det har ju att göra lite med den inrikespolitiska situationen i USA att göra. Mm. Det verkar ju som Kamala flaggas upp då på något vis och, och, och underlivsporslinet sitter ju lite sådär halv skrynkligt till skulle vi kunna säga och det verkar bli lite 25 Och så verkar det som att man tänker flytta på kommentet närmare hit och typ en månad. Sådär. Ja. För att få mer tid till valupptakten och så får man väl anföra någonting då. Och då får man väl lyfta in någon då i det här. Ja. Ja, frågan är, är det Hillary kanske eller är det, är det Big Mike? Ja, jag vet inte. Men det här med att vara en chief liksom. Det känns ju inte som att... Ja. Ah. Kamala Harris eller Big Mike? Nej, det vet jag inte om jag tror på alltså. Nej. Sådär alltså. Och inte hela heller. <glar> mm. Det här verkar konstigt. Vad säger militären då? Ja, Jag vet inte. Det verkar jättekonstigt. Det känns som att det skulle kunna vara rätt så riggat det här. Ja, och, och Tysklands vicekansler fick inte träffa eh, Folkrepubliken Kinas premiärminister. Nej, det är ju konstigt alltså. Väldigt konstigt. Hur kan det bli så? Li Yang heter han då. Det skedde sig helt enkelt. Ja, och jag vet inte egentligen alltså vad, vad man ska säga i, i den meningen att hur det här ska spelas ut och hur ska man sätta skräck i befolkningarna för att, för det här förestående kriget och hur, vilka, hur så att säga, intensivt och omfattande kommer det här bli. Vi har ju tjatat om korn caset och, så. och det är klart att den svenska befolkningen sitter det är ju lite halvrassligt till i de här sammanhangen. Men det är ju det är inga problem därför att det kommer ju en sån moralfilosofisk gigant som Charlie Picture och Carl Bildt med sitt sommarprat och sina vikingar och Volodomyr och Vladimir och här grejer. Mm. Ja, jag vet inte. Och Hunter Biden sitter med Joe Biden nu så det ska bli riktigt tydligt faktiskt. Det, det är bra. Det måste ju vara skönt för alla, för de vet det. Mm. Ja, jag vet inte. Och Erdogan, jag har ju träffat Putin och, och som sagt, och samarbetet växer. Mm. Hur kommer det gå för Nato? Hur kommer det gå för EU i sina nuvarande form och tappningar i Israel också ja. Samtidigt som vi måste ha kontrollfunktioner för att det här inte ska uppstå igen. Mm. Ja, faktiskt. Är kärlekspartnern bara en accessoar? Ja, det kan man fråga sig. Eh, Ann Heberleins svar då, i kärleksrelationer de tycks nu numera bara betraktas som kontrakt mellan två parter med rättigheter och skyldigheter i varandra. Var tog sånt som passion och ömhet vägen? Någonstans i slutklämmen av sin text med rubriken ”Det är männen som ska steppa upp” utbrister Elaf Ali i det närmaste triumfatoriskt Eh, Triumfatoriskt ja. Följande. Inte ens för att skaffa barn måste man stå ut med och vara i en relation med en man. Man kan ju säga så här. Vad har hon med sig till borde då? Det är väl inte mer med det? Får hon tag i någon som tar henne för de premisserna hon ställer ut då? med avtalet på kylskåpet alltså. är ja. Ja, fine då liksom. Blir han lycklig på den personen så, ja bra. Mm. Och blir hon lycklig på den personen, fine. Men, men ja, det är ju lite barnsligt. Sådär. Ja. Hennes resonemang illustrerar i alla fall en scen som jag inte förstår, skriver Heberlein. Där kärleken kommodifieras och relationen betraktas som ett kontrakt mellan två parter. Som har rättigheter och skyldigheter till varandra snarare än något som har med passion, ömhet och andra irrationella fenomen att göra. Och det, det kan man väl säga, man, de här irrationella fenomenen, så att säga, som den egna sexualiteten kan man ju fundera lite på, lite svårförståeligt. Det är en bra grej att läsa på, det, den där jävla sexualiteten av Freud. Va? Och, och har man funderat lite i termer av det här, då inser man ju liksom, är det det där skiten som allting bygger på? men då, då vet inte jag vad det här... Alltså shit, alltså, vi kan ju säga så här. Det där är inte... Skri... Ja. Alltså nu säger ju inte jag att Rocco skulle vara någon bra författare, men jag är inte säker på att han har liksom orden för det här. Alltså att han tänkt igenom de här sakerna heller. Så alltså, det, det är så. Men, men man säger så här, man måste ju ändå ha någon form av erfarenhet. Man kan inte liksom säga färgen grön om man inte vet hur färgen grön ser ut. Liksom. Varför känner jag så här? Är det ett dominansbeteende? Varför känner jag ett dominansbeteende? Vad är det? Och det, det kan vara helt okej. Okay, alltså. Varför eh, känner kvinnor som de gör till exempel? Och varför känner, och så, alltså Själva kommunikationen i den här grejen, hur man drar det vidare helt enkelt i de sammanhangen. Och, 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 och sen kommunikationen ska ju då dels vara fysisk och i form av beröring och så vidare. Och sen ska det ju helst vara då, det ska ligga en kommunikation utöver det beröringsplanet. Ögonkontakt och, och ja, välvalda ord vid exakt rätt tidpunkt i det där. Och är det så att man lyckas förmedla det på det här avtalet på kylskåpsdörren där då, då är det ju fint, liksom. Ja. Och jag är faktiskt alltså jätteförvånad över att de matar på som de gör här. Och hon blir beklämd över en inställningen hon möter hos fler, allt fler kvinnor och för all del även män, som innebär att den fråga man ställer i mötet med en potentiell partner är vad han eller hon kan göra för mig. Kommer den här personen att bekräfta bilden av mig som lyckad? Ja, man kan ju säga så här, det är väl tragiskt om den bekräftar den bilden och man, jag vet inte, jag skulle nog uppskatta mer om inte blev fullt så bekräftad och Kanske till och med så. Ja, jag skulle vilja se en sida hos dig som är så här eller ja, våga säga det. Ja, kanske. Man behöver inte säga nej. Ja, eller man kan säga motparten skulle kunna säga att jag, jag uppskattar väldigt mycket förmågan att uttrycka sina tankar och, och känslor och jag skulle gärna ha ett djupare samtal med dig om olika saker sådär. och, och Ja, jag ska lägga lite timing på det, då, så att säga, i argumentet. Och, ja... Konstigt, alltså. Som partner var en accessoar, alltså. Passar han in i min bild av ett perfekt liv? Bekräftar han mig? Ja, som en partner var en accessoar snarare än en människa med egna drömmar och vilja. Blir folk inte förälskade längre? I förälskelsens rus ställs inga kalkylerande frågor. Och inga sökningar görs på Ratsit eller för den delen Lexbase. Förälskelsen är irrationell och okritisk och ibland går det åt helvete. I förälskelsen är man sårbar, det är otäckt. Ja, det är väl det. Det där med julklapparna alltså. Det är märkligt att man inte kan köpa någonting till sig själv. Ja, Heberlein är något på spåren alltså. Det är helt säkert. Det är det därför människor bygger upp murar mellan sig själva och andra, bestående av diverse krav, för att inte riskera att faktiskt bli förälskad och därmed sårad? Ja. Ah. Förälskad är väl då när man blir, så att säga, positivt överraskad någonstans. Det kan inte vara det förväntade, för då blir man inte särskilt glad. Alltså, det är vad man har förväntat sig. då. Så man kan ju börja med att plocka ner förväntningarna, så i alla fall så finns, finns i alla fall utsikterna att nå lite mer varaktig lycka. Mm. Ja. Jag hade gått miste om mycket och många om jag valt bort människor på grundval av inkomst, ålder och status. Inte vet jag, men ja. jag håller... Jag vet inte heller vems attityd som är klokast, min eller hela falls Men jag vet att jag hade gått miste om mycket. Ja, kanske hade mitt liv varit tryggare och min ekonomi bättre om jag ställt samma krav som de män och kvinnor som levt med, jag levt med som Elaf Ali gör. Ja. Sannolikt också mer förutsägbart och, och möjligen tråkig eller kanske rent av helt utan värde. Ja, det må hända en fråga om tyck och smak. Är lycka att ha en partner som man kan visa upp med status och hög inkomst? Som en trofé? Eller är lycka att ha en partner som får någon skratta och som man vill lägga tätt in till varje natt? Ja, så kan man ju mäta det i och för sig, men, men, men den gemensamma utvecklingen i relationen eller eh, relationens gemensamma utveckling för individen kan man nog säga är, är inte oviktig. Nej, det tror jag inte. Uh -huh. I den bästa av kan man få allt men vi lever dessvärre inte i en perfekt värld. Antingen får man välja bort något från sin kravlista eller så får man vara ensam. Kanske är kärleken den irrationella, själva kärnan i det mänskliga. När jag läser Ella Fahlis text får jag känslan att hon mest betraktar män som ett omak. Och, och Det är bara att gratulera. Relationer är tidskrävande, besvärliga och tar i allmänhet ändå slut för det senare. Jag har inte alltid slut tror jag. Eller kanske inte. Det förnuftiga vore att helt undvika kärleksrelationer. Att många av oss trots det ja i att försöka säga väl något om hur grundläggande kärleksrelationer är i den mänskliga existensen. Ja, faktiskt. Men för att få det här att gå framåt så måste man ta steg då där man släpper delar av de känslogrunderna. Man måste våga släppa det banala, vulgära för att sätta ord på känslor och tankar som man kommunicerar parterna emellan tillsammans. Mm. Faktiskt alltså. Ah. Kanske är kärleken den irrationella, själva kärnan i det, det mänskliga. Det kan man ju nästan tänka sig faktiskt. Ja. ja det är märkligt, märkligt, märkligt hur det kan vara. Ja, eller är det inte så märkligt? Nej, det är inte så märkligt. Men det är roligt att det kommer nu det här skulle jag säga faktiskt. Och Ukraina är för korrupt för att komma med i Nato. Vi hoppar kraftigt här nu. Alltså. Och Historien om det brittiska imperiet kommer upp här också. Den här nya premiärministern för Labour där. Han kanske känner till något om det. Man vet ju inte. Och Biden vill inte avgå. Zelensky vill inte förhandla om fred. Alltså. Nej. Som sagt, det är lite som det är va? just nu. Det får man nog säga. Det får man nog säga. Och många. Börjar ju tycka att det här är jättejobbigt alltså. Verkligen. Man, man kan till och med dra det så långt som att. Många står knappt ut längre med tillvaron. Så illa är det ju. Och det går liksom inte att brossa sig igenom det. Det går liksom inte att... Ja. Alltså hemfalla åt de primitiva drifterna enbart. Även om man så att säga i sexuella sammanhanget får en viss stresslättnad så där. Men, men det, det är ju liksom inte... Det händer ju inte på grundproblematiken liksom. Det är ju lite punda-aning på, på den alltså. Mm. Faktiskt. Och det, det, det är ju, nu är det ju liksom att det här kommer i den omfattning det gör. Vad säger det egentligen? Spelar det någon roll? eller har det ingen betydelse. Är det bara liksom. Ja, det är något som bara händer. liksom. Utan anledning, utan eftertanke, utan uppsåt, baktanke. Mm. Inga opinionsbildningssyften. I så fall skulle de väl, har de väl aldrig haft det. Jag vet inte. Ja. Eller också har de ju det. Alltså. Kanske alltid haft det och har det nu också. Hur kan det vara egentligen? Mm. Jag vet inte. Det vet jag visst. Ja. Men jag är, som sagt, det verkar bråttom. Väldigt bråttom. Det har ni tyvärr inte tid med, advokat Egerman. Ni har bråttom. Mycket bråttom. Mm. Det att sommarnattens leende det också. Ja, oh. tänk så det kan bli i allt. Mm. Ja, det är ju väldigt konstigt, kan man tycka. Önskan om att leva ett lyckligt liv. Ja. Mm. Konstigt. Så länge man är beredd att ta konsekvenserna av sina höga krav, mm, Det vill säga risken att aldrig träffa någon, så står du väl alla fritt att ställa vilka orimliga krav man vill. Dessutom, beroende på vad du själv har att som person, så kanske de inte är så orimliga. Nej, det vet man ju inte. Det är upp till andra att bedöma. Redan när jag var ung och läste på universitetet sa jag att jag ville träffa en man som hade samma utbildningsnivå som jag. och Med samma eller högre lön. Anledningen var eh, ja, var tydlig, var tydlig med Men män gillar inte kvinnor som tjänar mer. De känner sig hotade och har säkert hu av hundra andra anledningar som är kopplade till känslan av manlighet och äktenskap där kvinnan tjänar mer. Det slutar ofta i skilsmässa. Det var alltså inget som hade ju min egen stadsgöra göra utan enbart en önskan om att leva ett långt och lyckligt liv tillsammans med en käresta och minska risken för slitningar. Vågar man fråga hur det blev? 163 centimeter känner sig bortvald på förhand idag i Svenska Dagbladet. Ja, det kan man ju fråga sig. Katja Hultqvist skriver om Linda Skugges Ja, måste sexet vara så här osexigt? Och det är klart att... Ja... Man får väl säga så här, när man, man ska hålla på och prata om såna saker så måste man... Man måste liksom förmedla någon form av trovärdighet i det. Alltså för det... Ja, jag vet inte. Det där är liksom... Ja... Det blir lite sådär... Ja. ja. lite porr. Ja, sådär gamla 90-tals porrmässa i Stockholm det på. Münchenbryggeriet där alltså. Ja. Ja, ja det, där, det där är lite sådär halv. Men det, det kommer väldigt mycket i de här sammanhangen nu och. Det är en anledning till det. Faktiskt. Och med det, kära vänner, det är ju inte egentligen så mycket där med, med, med vad som händer i USA. Det är rätt mycket beroende på valet och, och det kommer att handla om vem som är kommandör in Chief. Det kommer att handla om att man ska exponera vilka som ingår i den djupa staten och vilka som har verkat för vad över tid i det här. Det handlar om att upplysa människor om detta och det handlar om att skapa en optik, en bild, en förståelse för varför utvecklingen måste ta den väg som den måste ta. Med det, kära vänner, så tackar jag för det visade intresset idag. Och ja, nu är det helg. <laughs> ja tror att travestera på Lindas Skugg sug och svälj, men ändå alltså. Eh, vi ska helst eh, tänka efter nu. Mm. Inte rusa i effekt, inte bli skräckslagna för en det ena än det andra. Och risken för att det ska bli eh, flamma upp så där är rätt så god i och för sig, eller den är rätt så stor ska jag säga, är inte god men stor i alla fall. Ni ska ha det största av tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld och vi får se. Senast på måndag så syns och hörs vi igen. Trevligt.